tänkte sparka mig så hon, jag såg det. Vad det luktar godis, ha? Gud vad skönt, säger han då.
Lite tretidiga här. Ja, ja. Duktig tjej. Ja, bra. Snyggt jobbat. Ja. Det var du kär. Akta så att det fan... Ja, hon höll upp. Jag såg inte det. Inte jag heller faktiskt. Jag kände som dig, Therese. Ja. Men jag står och tittar i en liten skärm. Men då kan de bli rädda för pinnen istället. Ja, liksom, ja, det är en jättekonstig situation. Men den där gubben tyckte inte hon var läskig längre heller. Hur var det då? Lika de gör liksom. Mm.
Det får vi räkna som kontakt. Hej tjejer! Kom här! Kom! Ja, är det kontakt så är det kontakt, säger jag. Jag är kinare. Hej! Jag har någon kontakt i min kontakt. Vad skickar du här, tjejer? Du är jätteduktig. Kom här då. Kom här. Vart är du någonstans nu då? Tjenare! Du är jätteduktig. Nu är jag kompis med dig, det räcker. Är du glad nu då? Ja, det gör det. Vad roligt att se när de klippar. Mm. Mm. Är du duktig? Det är liksom precis som det med det fyra. Ja. Duktig. Ja, tiden är ut ännu.